Jaha, då är det andra provflygningen. Jag har ställt in lite expo på rodren här och den är väldigt kvick. Så vi får se om fotografen är med här då. Det går bort lite grann. Här går den på halvgas. Ligger nära fotografen här. Syns inte. Det är för mörkt. Vadå? Det var mörkt bakgrund, vet du. Ja. Det syns den inte. Syns. På det här då. Det här är ingen gas alls, halvgas alltså. Gör han sådär. Det kan räcka med filmen.